Titta, här har vi fått in en skiss på en förbränningsmotor. Ja. Och vi har märkt upp här A, B eller C. Många av er sitter där hemma nu och tänker, gud vad lätt, vad heter de här delarna? Det kan ni. Vi kan säga att det här, det är ju cylindern då. Mm. Och sen A, det är de här två piggarna på något sätt. Mm. Och sen här är den här orange här B. Och sen är den där pinnen här som är C. Mm. Första klass. Det ska bli ett nöje att höra er reflektion kring detta. Är det en mopedmotor eller en bilmotor? Eller? Samma princip. Ja. Och du har hört talas om de här begreppen? Ja, ja, vet du vad? Jag tror nog att jag har det. Johan skrev ner pistong. Ja, vi kör pistong. Mm. På, vilken? På vilken? På A. Nej, vi kör den på A. Okay. Väl? B tycker jag. Ska vi ta katalysator? Ja, jag tar det. Ja. Mm. Och 3, C menar jag. Mm. Avgasrör. Mm. Skojar du eller? Nej, det kanske inte skojar. Det här är ju som jag sa en cylinder. Okay. Ja. Vi kan säga, när den här är igång så är inte de här delarna helt stilla utan då rör de sig.